Hej och välkomna till Värmdö gymnasium vid Gullmarsplan. Jag heter Kristina Ahlgren och är rektor på skolan. Välkomna! Värmdö gymnasium vid Gullmarsplan är en kommunal gymnasieskola som tillhör Värmdö kommun. Här går 1250 elever. Det är ungefär 60% tjejer och 40% killar som går hos oss. Vi har 5 högskoleförberedande program. Ekonomiprogrammet, estetiska programmet, naturvetenskapliga programmet, samhällsvetenskapliga programmet och teknikprogrammet. Alla programmen är högskoleförberedande. På Värmdö gymnasium kommer du att träffa ungdomar ifrån hela Stockholms län. Våra elever kommer ifrån 21 av länets 26 kommuner och från så många som 115 olika grundskolor. Ett gott studieklimat och en trygg skoltid, det är viktigt för oss på Värmdö gymnasium. Det är något vi arbetar aktivt för. Under de första skoldagarna jobbar mentorerna tillsammans med klassen för att stärka gruppsammanhållningen. Vi har fast placering under hela årskurs 1 och det är alltså läraren som avgör placeringen i klassrummet. Det är viktigt att våra elever lär känna alla i klassen och att alla kan arbeta tillsammans. Vi jobbar också med studieteknik. Det är viktigt för att lyckas med sina studier. Några som också jobbar för trivseln och sammanhållningen på skolan, det är våra elevföreningar. Elevkåren, Triton, trivsel- och traditionsgruppen, Skol-IF, vår idrottsförening, miljögruppen, Grönt är skönt, våra elevskyddsombud, det är några exempel på dem. Det finns också möjlighet att bilda en ny förening om det är så att man önskar det. Här bakom mig ser ni bilder på vår personal, lärarna på skolan. De stöttar och uppmuntrar. De har ett stort engagemang och de bedriver ett aktivt ledarskap i klassrummet. Alla lärarna är legitimerade, utom en som har sin examen men väntar på sin legitimation. Välkomna in i vårt bibliotek. Utsett till ett skolbibliotek i världsklass, 3 år i rad. Här står våra bibliotekarier, Helena Palmblad och Lovisa Sagnell. Vi bibliotekarier arbetar framförallt med 2 huvudområden. Informationssökning och läsfrämjande. Detta gör vi inte bara här i bibliotekets lokaler, utan vi är även ute i klassrum, samarbetar med lärare och hjälper till, till exempel när ni ska skriva era gymnasiearbeten. Här i bibliotekets lokaler kan ni sitta och plugga, studera, hitta böcker till era skolarbeten och vi finns här och hjälper er att hitta och värdera källor. Då ska ni få träffa våra 2 studievägledare. Till vänster står Sylvie Saver som ansvarar för estet, NA och teknikprogrammet. Och till höger om mig Åsa Hansson som ansvarar för ekonomi och samhällsprogrammet. Och i vanliga fall då träffar du oss inne på våra arbetsrum som ligger här precis bredvid ljushallen som vi står i nu. Och där kan du prata om dels kursval som du gör här på gymnasiet, men naturligtvis också det som väntar efter gymnasiet, studieval och yrkesval som kommer då. Välkommen till Värmdö gymnasium. Studion är vår verksamhet för elever i behov av stöd. Här arbetar våra 2 specialpedagoger och lärare i svenska, engelska och matte. Linnea Stensdotter och Fredrik Stenis. Studion är alltså skolans resurs för alla elever som behöver någon typ av anpassningar eller extra stöd under sin tid här på Värmdö gymnasium. Det kan handla om allt från att man behöver hjälp med läsning och skrivning om man till exempel har dyslexi, till att man vill ha tips och råd kring studieteknik, studieplanering, om man till exempel har koncentrationssvårigheter eller av andra anledningar behöver hjälp med struktur och planering. Sen finns det också möjlighet att komma hit och låna våra grupprum och sitta här och studera. Vi har 6 grupprum här i korridoren. Antingen om man vill studera på egen hand eller har ett grupparbete, eller så finns det drop-in-tider i bland annat matte och studieteknik och studieplanering. På Värmdö gymnasium har vi inte någon vanlig skolmatsal.
Men däremot har vi ett mycket uppskattat matkort. Våra elever äter lunch på någon av de 40 restauranger vi har avtal med. Och kortet kan också användas i vår kafeteria som serverar 2 varma rätter per dag. På skolan har vi också vår skolsköterska Jessica Ernlund och vår kurator Helena Olsson som båda arbetar heltid. På andra sidan skolgården ligger Enskedehallen och där har vi all vår idrottsundervisning. I huset jobbar våra 3 IT-tekniker och det är en oerhört fördel för oss både elever och personal att ha IT-supporten i huset. Nu har ni fått en hel del information om skolan och oss och nu hälsar jag er välkomna att besöka våra program. Varmt välkomna till Värmdö gymnasium vid Gullmarsplanen.